Den vackraste jamskan jag har hört. Den hörde jag på en backe i Skauran. Det var barn som talade jamska med thailändsk brytning. Satt på en snökulle med röda liksom snöoveraller. Och pratade så här mjukt, inkännande, fint. Då förstod jag att Jämtland ligger i världen. Det har på många sätt känts som en utflyttningsort enbart. Att här går det ju inte bo om man vill bli något. Käringar satt på hagen och skejt, smågubban satt och tittade. Käringar vart förbannad och sa, har aldrig sett en gärdsgård. Fjant Micke, fjant Micke. Sluta fjanta dig. Sluta fjanta dig! Det är inget roligt. Min mormors språk är inte ett jippo. Min mormors språk är heligt som alla andra språk. Det finns så mycket, så falla mycket för dig till Göran och du var stor. Stille kräka och vattna hästan och så seata som får och for. För drängar når de och äter kvällar, gav dem och lägg sig och så på gälla. Det finns så mycket, så falla mycket för dig till Göran och du var stor. Oj. För 7 år sedan så fick jag reda på att jag hade tungcancer. Liten aggressiv tungcancer. Och jag jobbade ju helst som recitatör i kyrkor och såna här saker. Och det var ju hemska saker. För 1 år sedan så ringde de mig från Trondheim. Och frågade, vill du läsa Förklädd Gud? Ja, det vill jag. Så glömde jag att jag aldrig det här. Som har klippt av med tungan och strålskador och alltihop och åkte dit. Med stor symfoniorkester och alltihopa och körer och var så vackert. Och så skulle man liksom jobba med den här munnen. Jag kan inte göra sånt som inte är organiskt riktigt längre. Det går inte. Det är för tillsatt i munnen. Så. Men det är rätt så bra också för att då fokuserar man ju på det som man verkligen vill ge. Så man inte håller på och smiter hela tiden. Man ska inte smita. Man ska inte vilja slippa. Det här är mycket krångligt. Jämsk dialekt. Så. Så, nu.
Jag skulle ha haft mig i Blom. Finns det något bättre för en firil än i Blom? Var det mösamt och bestämt sig. Jag vill ha finaste. Men de som är fin, de kan ju som stoppa ha fel av dem. Och jag var hittar sig som inte såg något ut för varm. Hur heter krusmynta? Hur samma gått hela vägen ner från upp. Vad jag tycker inte så går lukten här. Men jag håller på att försöka hitta en plattform för mitt nya jag. Liksom. Det är väl vad det går ut på nu. Och att jag ska stå ut. Nu har käken gått sönder av strålskador både här och där. Det är en sån här mentalsjukhusrock. Man vill ju vara i gränslandet, vet du. Det är ju en inställning alltså till det här att ge glädje på något sätt som är så stor. Jag vet inte. Men alltså det kan ju bli för mycket alltså med 100% choklad hela tiden. Så där kan man ju tona ner lite grann och sådär. Du är som en liten blom. Det finaste man kan se. Om jag fick råkte kringa det skulle vara poesi. Till dina ögon att du till mig var kär. Då skulle jag känna mig rikare än någon miljonär. Och jag skulle vara så hjälpsam. Och jag skulle vara så snäll. Och sjunga visan för det varenda morsken kväll. Om du slog armen kring mig och sa att du var kär. Jag kan inte tänka mig bättre, då du läll var himlen här. Det vill jag berätta om. Och när man blir klappad på av de här gubbarna som inte har några fingrar och sådär sut i ögonen som de ska mörda en när de kommer fram och så klappar. Tack snälla. För att man har läst dikter för dem. Det är många som har sett storgräfsen, fast vart var det nog för en Johan här i Nygaura när han och kärringen han skulle slå i hel storgräfsen. Det är när han kanon då! Han kanon! Ta järnstöra! Så, och så kusar de utöver ägomsån. Så det småraste skinnbroken och till Solkiläng. Och ut med båten och förbi Hampvisen. Och då har nu till lagen hem för sådana sånt. Och grassera. Och grassera. Ja. De kommer närmare så såg de storöradan. Och den hemska gapen som kunde sluka hela båten och båda två. Törrenten! Och Malin hur vaknade och rullade granngaura hur på morgonen. Hur gav nu gå hem och se att kräk om sina. Hör kaos, kossorna. Det tarvs länge för att komma tillbaka. Alldeles likvärdigt i syna. Johan går igen, sa han. Han går igen. Han går igen den där. Han blir det spik. Johan går igen. Ja. Jag kan nog få den tillbaka då. Till Nygaura, sa. Och då remen och skrek om det. Jag vill inte se en gång till. Jag har skrivit med det här. Oh! Jag känner mycket kärlek från uppväxten. Oerhört. Annars hade jag nog inte vågat vara sån här. Konstig människa. Vilken konstig människa. Man har varit på en affär och så har man hittat något jävligt fult. Alltså jag gillar fula grejer. Och det
när jag kommer hem med någonting som jag känner att det pirrar och sticker i mig, då är jag nöjd. Då slänger jag upp bytet på bordet. Och det är samma med konsten. Alltså. Det är ungefär som jakt. Att man har kommit hem med något. Och det ligger väl bara kvar där. Jag tycker inte att det är ett sånt himla stort handikapp. Jag knarkar ju inte och super. Jag är inte alkoholist heller. Jag har inte ens lyckats med det. Det är ju att de talar alltså till en. Fula saker talar till en, och det är ju det här svaga som är så starkt alltså. Undrar vad som är i den där. Och jag får liksom aldrig nog av det, men det är mitt lilla handikapp. Andra har andra. De samlar pengar och sånt där skit. Det gör inte jag. Det är bara fegisar som samlar pengar. Nunans berättar tippe stappe tuppe, nunans berättar musöra ut över rast. Snart är björskan tipp tapp tupp, snart är björskan grön, fast det bra så är kast. Ringer la hur tippe tappe tuppe, fer och flocke och spår finns över. Hej, de frågar tipp tapp tupp, huntar eller vaulint, ja vaulint det här. Det där var en låt efter farskobben i Stensal Tokyo. Före vardag brukade natten ta fram fiolen och spela en låt och ta till amor tog sig några danssteg med lastspissen och kammardöra. Nu tar ni till fiolen gången far. Och amor var vackert stöppelfatt. Finns folk som är som en fjäril, de rester gå hit och gå dit. Fast det flesta är mer lik Maura, slaurig och streve och slit. Jag tycker få finnas bara slaga på fjäril och maur, myra, those ants I'm translating for you. Det är så mycket. Det luktar på att smaka. Det godaste som man kan få och gå på koksar. Om jag ska jämföra blåbär och brännbär med mycket så fick de stig på sian på okoka och syrka. Och brännbär och lingbär. Ja, alla är väl god för finne, men vart den är i tävling så skulle mycket vinna. Du är lik en sauan när du knipma ögon. Hanstonnan söva, bällen stret emot. Mjuk och fin lik tossan som du ser på floan. Söt och god som myrsta, du är söva nu. Och mamma söma kuan, stossan söma pöjkan. Pappa söma itno, och nu söver du.